kan en häst smyga sig in på det där viset? Då, mina damer och herrar, då har vi dags för lite dota, eller mycket dota beroende på hur man ser det. I schemat igår hade vi skrivit nipp mot Aces Paul och den började 17.45. Men jag insåg att Alliance behöver vi följa emot SFZ för att se hur det går i Starladder, om de tar sig vidare till LANet eller inte, för det tycker jag ändå är en intressant fråga. Och är det så att de tar sig vidare eller inte, så kommer det att påverka våran framtid och vi ska titta på. Däremot, NIP mot EG, den kommer fortfarande att sändas härifrån. Fantastisk match tycker jag. Har potential att kunna vara kvällens riktigt supermatch. Vad heter det nu? Vi kommer också, den matchen kommer även att sändas i samarbete med Örebro e-sport på en pub i Örebro faktiskt. Från den här kanalen. Så det är lite kul. Det vill vi ju såklart inte missa, den möjligheten att få vara med på det. Så vi ska skicka några hälsningar till dem i Örebro också. Titta gärna mail, Twitch mail inkorg förresten, där har ni fått en inbjudan till en så kallar det för tittarträff i Göteborg. Jag kommer till och med åka ner. Jag måste dock vara i Stockholm klockan 10.30 eller någonting nästa dag, så att det kan bli några timmars sömn på tåget på vägen. Så mycket kan jag säga, det kan nog bli rätt slitsamt till och med. Men vad gör man inte för rock'n'rollen? Och ni vet ju att e-sportslivet, det är ju den riktiga rock'n'rollen om man ska prata om någonting. Fortfarande ingenting nytt med samarbetspartners. Ni får helt enkelt hålla till godo. Jag har inte fått helt okej att släppa den. Det är lite olika saker som ska falla in. Men det kommer i alla fall. Så är det. Hjälp mig att dela streamen också. De här klockan 5 matcherna brukar vara lite sega att få upp tittare. Och det brukar vara kul om vi kan i alla fall bli 500 stycken. Håller ni inte med? Nu ska jag stänga dörren som jag hör i bakgrunden. Sen ska vi ta och hoppa in i gamet. Det här är Starladder. Det är Alliance mot DZ. Jag kan inte ens komma ihåg. SFZ menar jag. Ska se om det droppar in någon co-caster här under tiden som jag sätter igång. Annars så kommer jag köra själv. Jag drar igen den här dörren bara så slipper ni höra. Ni som inte har valt att skaffa barn kanske inte vill höra det när ni kollar på Dota. Alliance har ju gått i alla fall från någon slags klarhet till någon mer slags klarhet, om jag ska få vara helt ärlig, där de har spelat både stabilare och mer våghalsigt på slutet, och det har ju verkligen synts att de har etablerat sitt spel. Det här är Starladder och det har ett gruppspelsformat där man spelar bäst av 3 matcher och man behöver komma etta eller tvåa i gruppen. Jag ska bara dubbelkolla mina uppgifter här så att jag inte lurar. Det är så mycket turneringar så ibland är det svårt. Alltså, jo, kommer man etta eller tvåa i gruppen, då tar man sig vidare till finalen. Och Team Secret, de har spelat sina matcher, de slutade på 2-1 och Alliance slog ju Team Secret, så att de har ju ett jätteläge här. Skulle de slå Scary Faces här nu, som de heter, SFZ, då kan man säga att de är klara för LAN-finalen. Det är därför som jag följde den här matchen. Jag tycker att det kan vara lite spännande att hänga på. Så vi får se om Alliance tar sig vidare eller inte, eller om det är någonting annat som händer här. Men jag har svårt att se att Scary Faces ska kunna slå Alliance. Det finns dock ett litet problem. Det är att det är en typisk DDoS-match. Jag är ledsen med att säga det, men oddsen är 90-10. Jag hoppas dock att man har stängt av själva möjligheterna till att betta skins och sånt på det här. Vi får se. I alla fall, Benson ser ut som följer Sniper och Wisp har blivit bannad från SFZ:s sida och Alliance har tagit bort Shaken och Trollet. Då finns det inte de här vanliga Gotte Heroesarna kvar, men Chen är fortfarande där. Ska se om det finns något intresse av det. Batrider är också fortfarande där. Ja, det finns lite olika saker här som man kan plocka upp. Och SFZ ska ta beslutet. De börjar faktiskt med en sus. Tycker jag är intressant att de tar den så tidigt här mot Alliance. Det är klart att Alliance kan och har spelat sus vid tillfällen, men känns ju
inte riktigt så viktigt att plocka en så tid. Oh well. Vi får se då. Vi får se om Macke kanske plockar upp en känn här. Vi får se lite känn action. Tycker det har varit lite mindre utav det. Det har varit mer trädet, det har varit mer Batrider. Åt det hållet, men... Ja, oh, en Nightstalker. Coolt. Ska vi se då vad... Ja, det har varit en Batrider i alla fall, så att jag fick rätt i ett av mina calls. Det kan vara skönt så här när man sitter lite ensam och hastar så att ingen tycker att man är en riktig idiot. Det kanske man inte får tycka ändå i och för sig. Jag ser att det är någon som reagerar på hur fri den är här hemma. Jag kan försäkra om att den är alldeles, alldeles utmärkt. Jag brukar säga att barn ska skrika lite, då blir det roligare. Nej, men de har det. Det är hur lugnt som helst. Hur lugnt som helst. 10 seconds remaining. Faktum är att de leker, men de små ungarna, de retar varandra lite grann. Disruptor är nästa pick här från SFZ. Disruptor är ett av sätten att hantera en Batrider på. Det brukar man ju prata om. Ska vi se om... Det duger, tycker jag, early game hur bra som helst. Tycker det är sämre late game. Oftast eller sällan. Beror på hur man ser det, får man upp den här... Septen. Man får ju aldrig upp den här septen på disruptor om det är en nivå fäll liksom nummer 5 disruptor, så att då är det svårare. Och jag menar, utan den aganim septen så är det svårt att stoppa en Batrider, och Batrider är svårt att stoppa ändå, för det går så himla fort. Blink in, vända på kröken, i med en force staff, och sen har man helt plötsligt vunnit en 700-800 range på motståndarna. Och inte sällan är det när motståndarna är på väg åt andra hållet också, som man vinner desto mer. Ska vi se här. Trädet och Slark är bannat. Jag kan se att Slarken, de vill alltså inte möta Slarken. Det är möjligt att de har bättre koll på SFZ än vad jag har. Det här är ett lag från Ukraina. Det är det enda jag vet om dem. Jag känner inte igen någon av spelarna. Och jag känner inte igen någon av deras strategier. Det ska jag vara helt ärlig med. Så att Slarkpicken eller bannen här kan vara saklig. Eller så är det bara så att nej, men vi orkar inte spela mot Slark idag. Eller vi orkar inte spela mot Slark med just den här line-upen. Då kommer Nightstalker och Batrider. Så jag har svårt att se varför man skulle tycka att Slark var ett problem då. Oh well. Fortsätter vi här. Sky Wrath Mage och AA. Sista bansen. Aha, en AA Ban Alliance. Betyder det att de vill plocka upp Chen här? AA är ju väldigt bra mot Chen och de här etablerade pusharna. Speciellt då när det är obvious att de kommer att pusha. AA kan ta en position på kartan så att man ser vad som händer. Och sen så slänger man ultin helt enkelt, och Chen kan inte hila under en viss period. Om man då sus med också, så kan man ju liksom plocka folk innan durationen går ut. Annars brukar man ju tycka att AA:s första level på ultimaten är så himla kort i duration. Den är inte så kort, men om du jämför med till exempel level 16 med en scepter, så är det ju 10 eller 11 sekunders skillnad. Men har man då en sus, då har man den här möjligheten att bursta ut skada, och det brukar vara väldigt effektivt faktiskt. Oj, Ranklom kommit in 500 tittare. Fantastiskt roligt. Ska vi se då. Witch Doctor, ja, nu vet vi att det är en känd som Acke vill ha, skulle jag vilja säga. Nu finns en... Nej, ja, det behöver det ju inte vara i och för sig, men Shaker, Witch Doctor och jättebra picks mot känd, och nu har Alliance alla de picksen på sin sida. Och då skulle det kunna vara en mer core-aktig Nightstalker. Vi har sett Nightstalker spela som support, vi har sett dem spela som offlane, men med Chen tycker jag absolut att man kan spela han som en core också, så vi får se. Phantom Lance är plockat från Scary Faces, och jag räknar med att Alliance ska plocka upp Chen här till Acke. Jag tror att vi kommer få se det. Det finns liksom ingenting som stör Chen just nu, inte i någon större omfattning i alla fall.
Gör de inte det skulle jag vilja säga att det är ett statement. För att nu har jag inte sett Dacke spela känna allt för mycket. Och jag har känt som att man har, pun intended, nej, att man har klivit lite runt den här känden också. Så vi får se om det är så att man kanske har vandrat vidare i strategiernas land här. Och man kanske blev lite orolig den här PL-picken också. En minut och 10 sekunder. Jag har lite kaffe här också som jag ska förtära. Och Skogsharald tryckte på följa-knappen, trevligt. Ja, det verkar råda en diskussion här om huruvida man ska plocka upp känn eller inte. Vi kanske ska helt enkelt komma och tänka att det är Ackes Witch Doctor. Att det i sådana fall är Magicka's Night Stalker. Då har vi en helt annan setup här. Vad vill man ha för någonting mot Phantom Lancer då? Queen of Pain är nice att ha. Det är också skönt att ha någon typ av carry som inte behöver oroa sig jättemycket för att kunna ditcha ut AOE damage. Så att om vi släpper Chen-idén, så ja, Storm också som sista plockning här innan sista banfacen. Storm Spirit kan ju bli otroligt ägd av Disruptor dock. Så att det finns en viss risk att plocka upp den. Även Zeus kan faktiskt äga upp Storm Spiriten mycket. Men Storm Spirit kan också äga upp dessa hjältar väldigt mycket. Så att det är lite häftigt tycker jag. Det är såna här matchups tycker jag om jättemycket. För att står du på fel position ligger du jätteilla till. Men om du å andra sidan får lite fart och får lite ordning, eller kommer in just när någon kör, då kan du komma ut superstark ur teamfightsen. Och jag skulle gärna vilja se hur de gör det här. Men nu tror jag faktiskt inte att det är känner mer. Jag tycker att det skulle kännas för mycket all in från Alliance. Och det finns ingen anledning från dem att göra så. Broodmother upplockat från Scary Faces. Gör en snabb titt på hjältarna i Alliance. De kan hålla mot en Brood, absolut. De har Batriders AOE. De har Stormens AOE. Både Nightstalker och Witch Doctor då kommer inte att drivas väldigt bra emot den här spindeln. Men kommer ändå att kunna funka. Skulle bara vilja säga att chatten är live, men jag kommer inte att kunna vara så engagerad i chatten eftersom jag inte har med mig någon co-caster idag, så att ni vet om det. Kommer säkert att komma co-casters till de andra matcherna, men idag har jag inte planerat något heller, så jag får skylla mig själv lite grann. Vi var uppe i morse och hade lite möten. Bland annat så verkar det som att jag kommer att figurera på Peace and Love lite i e-sportens tecken. Det är ni. Men det är saker som ska redas ut och ska göras klart. Sen gick jag faktiskt och la mig en stund i vårens tecken för att jag var så jävla dödstrött. Då så. Alliance ska plocka upp en hjälte till Loda enligt mig nu. Och jag vill se någonting som både hanterar spindlar och hanterar resten. Jag tänkte säga Legion Commander, men jag vågar inte. Legion Commander är fantastiskt mot de här illusionserna och mot spindlarna. Helt perfekt. Ska jag ropa på min son. Så att, men nu är det dock frågan hur de ska levla och skilla upp det här. Kom och fyll på mitt vatten nu, du är jättesnäll. Här är jag. Kom hit. Vem som ska spela var och ska Loda spela Legion? Väldigt trevligt. Väldigt trevligt måste jag säga. Det här känns alldeles perfekt i lämplighet att få börja dag med en Loda Legion Commander. Och den här Legion Commander kommer att bli väldigt viktig. Eller väldigt farmad menar jag. För att det kommer finnas utrymme till det i den här matchen. Speciellt när Nightstalken nu kliver in på en supportroll, så kommer det inte var någon problematik med det. Och det är skönt. Det är skönt. Yes. Och
Vi har inte sett hur de har plockat upp. Jag har inte riktigt satt fingret på Pikat Stormen och sagt att wow vad jag älskar det här än i alla fall. Men jag har inte sett den så mycket heller. Och Storm är en av mina favorithjältar. Då tycker jag att man får en... Det kan bli en tendens att man är lite mer hård i sina bedömningar mot folk som spelar ens favorithjältar, om ni förstår vad jag menar. Dock så säger jag inte att han har presterat dåligt. Jag säger bara att jag minns inte riktigt att det har släppts. Jag tycker så här, wow, det har gått bra det här. Ser att chatten är lite orolig för Elsie som Kär. Men vi måste ta hänsyn till en sak här. Och det är... Det är det faktum att styrkan med Phantom Lancer, styrkan med Broodmother, det är att de har en massa enheter, intressant. Alltså utan enheterna är de här två hjältarna patetiskt svaga. Visst, just exakt en och en med ultin igång kan väl Broodmother vinna mot många, men utan enheterna, ja, inte speciellt bra hjältar. Och LC har ju precis motsatt sak. Oj, där får vi medlem i familjen också. Redyarski. Va? Redyarski. Redyarski, välkommen till familjen. Jag kan inte ens säga det, helt otroligt. Dota är bäst på svenska. Men det jag skulle fortsätta där då med är att Legion Commander med hjälp av sin overwhelming odds plocka bort de här creepsen väldigt lätt, eller de här illusionserna. Och då så skapar man en dynamik som gör att Legion Commander, jag tycker att Legion Commander slår PL om inte PL har illusion, så att säga. Sen Storm. Storm kommer att få mycket utrymme i det här gamet. Nu har inte Stormen joinat än, men jag har en känsla att den här Stormen skulle kunna gå riktigt bra i det här gamet faktiskt. Så är det. Det verkar som att Pikat faktiskt inte riktigt är här ännu, och att Alliance faktiskt har, Alliance har bett Pikats brorsa att joina på kontot medan de pickade, för att det är någon slags tågdelay som Lorde angår här. Han kommer snart med taxi, hans brorsa joinade kontot, så någon slags tågdelay i Sverige idag skulle vara, komma om mindre än 10 minuter. Ja, okej. Någon slags tågdelay i Sverige idag. Finns det någon dag när det inte är tågdelay i Sverige? Jag vet inte. Jag brukar se ganska mycket tur. Vi ska vara snälla nu. Vi har ju Loket också som är med i den här kanalen. Han är ju chaufför. Tågchaufför. Mindre än 10 minuter säger Lorde, och jag säger att vi kör lite musik och väntar på att Pikat ska komma tillbaks. Direkt han är tillbaks, då kör vi.
Då ska ni få se att vi är tillbaks här också med lite ljud och lite annat smått och gott. Fantastiskt bra ikon som jag har. Det här är i alla fall Star Ladder, gruppspelsdelen som kommer att avsluta Star Ladder. Och det här handlar om en plats på LANet. Och ja, som ni kanske vet så vann Alliance mot Team Secret i den här gruppspelsdelen. Och det betydde också att de fick möjligheten att ta sig vidare till LANet om de bara vinner den här matchen nu i dag här. Vi ska i alla fall ta och presentera laget. Vi har Magica, fransmannen som kommer att spela Nightstalker. På Witch Doctor har vi Acke. I vanlig ordning måste jag nästan titta på hans gubbe. Jag tyckte den så jävligt cool ut. Det här är en sån här mask som man inte ska ha på sig när man älskar. I alla fall inte om man gör det med en främling. Jag tror att det kan bli jättedålig stämning. Batrider kommer spelas av Nikko, Halfinnen och Legion Commander på Lora då, som vi pratade om, och Vikat på Storm Spirit. På andra sidan då har vi Shadow som kommer spela Disruptor, Quista som kommer ta hand om Phantom Lancer. På Venture Spins har vi Encart, på Zeus har vi State 21 och på Broodmother har vi Ramses 666. The Devil sends the beast with wrath because he knows the time is short. Ja, då sätter vi igång det här helt enkelt. Kommer att återigen spela Alliance med den här typen utav tre lane mot två lane som jag sett så många gånger de göra, och jag tycker nästan att det är uppkäftigt, men det tycks ju funka. Det tycks funka, så varför inte Nikwa? Kommer åka på en stund här också faktiskt. Så här kommer även Lansen från PL. Och jäklar hur mycket skada han tar, men han kommer att klara sig. Och med ska han passa på att dänga på de här supporten några slag medan han ändå har chansen. Går det mitten då, Zeus mot ett Storm är ju en väldigt vad ska man säga, harass-intensiv lane faktiskt. Och ja, det här kan gå väldigt fort. Zeus kommer att forma här dock, det kan man konstatera. Acke har köpt Sentries på level 1 och Ramses han har egna Sentries, men Acke vill inte släppa det här hur enkelt som helst och är väldigt, väldigt, väldigt modig i sitt spel mot spindeln. Och nu kommer det väldigt mycket creeps också, så att Acke kommer att börja släppa det här. Och det kan vara så att Ramses kan sätta ut en Sentry. Han har dock springit in i skogen här nere. Maloda äter lite träd, har boots tidigt här, säkert för att kunna springa upp och om Acke fastnar i någon skit kunna hjälpa honom i de lägena. Pikat får forma här. Ska se om Pikat plockar någonting i Electric Vortex eller om jag ska sitta och vara kränkt hela den här matchen också. Här är det dock inte så viktigt i lane-spelet. Jag ska se Acke om man kan hitta på Ramses här. Den här, ja där kan han se. Han ser rangen på warden också. Det ska bli väldigt intressant också att se hur Loda bygger sin hjälp där, för att det här är inte en det här är faktiskt en alltså mer av en carry LC än vad det är en alltså initiate LC, för det finns andra initiates, det finns Batrider, det finns Storm Spirit, och LC är mer eller mindre upplockad för att ha någon typ av counter till de här massorna med creeps. Jag har precis 800 tittare också. Vill jag också passa på att påminna er om att titta i er Twitch-inkorg, ni som är subscribers. Ni har fått en inbjudan till en subträff i Göteborg som kommer att vara på fredag. Och sen har ni också fått reda på den här tiden för Marit CS-game med. Så att, glöm inte bort att kika där. Ja, lastigt-mässigt så går det bra för Alliance i alla fall. SFC ligger lite efter, men med betoning på lite i alla fall än så länge. Oj, kommer det en paus? Någon som laggar? Jag syns inte att det här är någonting annat än bara lite lagg. Synd att man ska få dödsångest varje gång som någon skriver att de laggar, men så har det blivit nu för tiden. Typ. Hoppas att ni har det bra där ute i alla fall. Att ni har börjat få lite vår ni också. För nu är det verkligen vårtider. Och förhoppningsvis ska vi få se lite mer
event som är på gång också med både DreamHack runt hörnet och ESL Frankfurt ligger runt hörnet också, inte så långt bort. International, det finns mycket mysigt. Jag kommer att vara på plats i Jönköping på ett LAN också här under våren. Där kan man komma och träffa mig om man tycker att det är kul. Så att det kommer att hända mycket kul framledes om man gillar Dota och Dota på svenska. Vi har e-sport SM-finalerna också som kommer att vara på DreamHack de med. Ja, Lora fortsätter att få mig bra här i botlanen i alla fall. Börja med sina power dreads. Jag sa ju att jag kommer ha ett extra öga på honom när jag tittar på hans skillbild och itembild. Inte skillbild, itembild. Skillbilden antar jag att det är helt klassisk och det är den också. Jajamensan. Oops, där kom det lite donation också. Tack så mycket. Valdemirs häst, vakna upp, säger han. Jajamensan, jag är hur vaken som helst. Men än står det 0-0 i den här matchen. Och än så länge så pratar jag bara rent allmänt. Men nu har Vengefulspel hittat en position bakom här. Ska vi se om de har gått in på kärmen där uppe samtidigt som Vengefulspel kommer underifrån. Jag vet inte riktigt hur de ska lägga upp det här. Match ska verka vilja dyka under tornet. Och det är precis vad han gör också. Kommer han att få ihjäl honom innan han blir tillbaka tippat? Nej, det kommer han inte alls att få. Men en kart kommer han att gå ner. Acke också kom hit. Jajamensan, Acke tar first blood också och Quista. Han skulle kunna vara nästa man för rakning. Men har match kan man mana? Nej, det har han inte. Så vi får nöja oss med 1-0 där till Alliance och Acke får nöja sig med en kill på den vänchen. Zeus hade med sin ulti där också i den här fighten. Så att det var... Det är klart att det gjorde lite extra. Eller kanske lite oturligt att man såg att Magica var på väg norrut samtidigt som Venge kom underifrån. Hade man tvärvänt rätt in på Venge där så hade det varit en lättare kill. Och man hade nog inte blivit lika mycket straffad HP-mässigt, tror jag inte. Ska vi se. Magica har köpt sig en bottle och gör det. Nej, det är Loda som har köpt sig en bottle faktiskt. Och man gör det klassiska med att fylla på. Man har ju den här effekten av botten på sig när man kommer in i lanen. Så att då kan man suga i sig en pipa. Oj, Loret har tagit Ramses här med hjälp av sin ultimate. Kommer verkligen skadan att räcka hela vägen ut? Kommer en dust? Ja, så långt räcker i alla fall healen också. Men Loret har skadat från tornet. Det här kommer inte att gå, nej. Det gör det inte, med matchen går in på Shadow V. Och Shadow V ska klara sig den här gången. Nej, det blir istället ett sätt att få matchen att överleva. Samtidigt ser vi att det händer saker här under tornet också. Och Zeus dör faktiskt till den Ancient Black Dragon. Och istället för att Pikat ska få killen. Jag tycker det är rätt då. Han har inte skillat någonting Electric Vortex. Men 4-1 till Team Alliance. Magica har varit väldigt, väldigt duktig på att få levels. Största problemet med... Oj, kom lite lag faktiskt. Jag ska säga att största problemet med att spela support Nightstalker, kanske till och med större än någon annan support, det är att man inte får några levels. Men Magica har varit väldigt, väldigt duktig på det i de games som han har spelat. Kommit in i rätta lägen och fått den här levelsen som han verkligen behöver. Sen är det såklart att Alliance way of playing, alltså att de kör 3-2 i sin lane, det påverkar också väldigt mycket. Oj, där får man en kill i mitten också. Jag så läste precis en fråga i chatten så att jag hann inte att se det. Jag ska svara på den också. Something's behind. Nu får du mycket groupie tjejer genom att streama. Alltså vi ska prata om det här sagt när vi ser att en kart kommer bli inhoppad på utan Pikat. Pikat får stunden på sig här också. Tar mycket tornskal, men Shadowway har inget sätt att komma tillbaks på Pikat med det här. Men efter att man har på det på event och sånt så är det ganska... Alltså det är folk som hör av sig som... Ja, det är väldigt intressant i alla fall. Det är en väldigt intressant sak. Mer än om jag skulle inte vara med på TV, tror jag. Men streamingen i sig, det vet jag inte. Radiant's top tower is under attack.
Ja, 6-2 till Alliance. Jag har gått 8 minuter, jag brukar byta till Network efter 10. Men det är ju snart påsk, eller då? Var det påsk så varför inte byta på en gång? Det är PLen som ligger högst upp där faktiskt. Och Loda, han har en DD nu. Det betyder att han skulle utan problem kunna ta Brudmanden in i någon en. Men då måste han få syn på honom också. Moment of Courage, upplevlad. Så att han har den här extra chansen att slå dubbelt också. Fråga från alla och Zed, varför tror jag att så många stormspelar utan Vortex? Fast nu gör han ju inte det. Nu skiljer han upp den också. Det här är okej. Men jag skulle vilja ha haft en liter tidigare. Trots att jag säger att det är dåligt. Jag tror att det handlar om lite grann flavor of the month också. Jag tror att. Nej, jag tycker inte att stormstyrka är att han formar snabbt i djungeln med QE. Utan, och han kommer inte att få forma något i djungeln här. Eller ska någon forma i djungeln, ska Batrider eller Lora göra det. Men hans... Det man ofta missar är att en till level här ger 40 damage. Men om du tar en till level i Vortex och får den att träffa, så gör den alltså 70 damage på din overload. För det är det du får in när du väl kommer in på motståndaren. Lägger av Q, lägger av W och slår mellan varje utav dem. Nu kommer Magica däremot och Enkart springer rätt in i Nightstalkerns käft. Pikat gör ett jättehopp faktiskt med tanke på hur tidigt det är, men det är under kontroll och killen träffar och han har kommentaren "No whining now". Så jag ska inte gnälla någonting mer på det. Jag kanske har hört vad jag tycker. Something is behind you. Jag tror dock att det finns bättre sätt. Du lär ju nå ut också. Det är om du får, jag tror att det är tv-grejen som är mer värd än just Twitch-grejen. Nu kommer en Suzulti däremot. Nico har gått väldigt lågt. Jag vet inte syftet med den Suzultin. Ja, kan han vara Acke förstås. Eller kan han vara Acke? Vågar han till Acke? Acke försöker hilla upp sig här nu. Då ska vi se. Men han missar stora nuken. Och då kommer Pikat. Då kommer Acke. Då kommer Magica. Och det är en kill på Susan. Och nu har man hamnat i det här läget. Men Susan man inte vill. Man är level 8. Pikat är level nästan 10. Och inte så gött. Inte så gött, Acke. Alldeles strax sin level 6 här. Eller kanske inte ens kan säga alldeles strax, men inte så långt iväg i alla fall. Susan jagar på med lite damage. Hade nog hellre sett han skillat en till i static field här. Och Magica level 7, det är fantastiskt. Fantastiskt level. Ramses har tvingats ut på lite Ancients här. Och han är level 8. Kommer att plocka upp en Midas också. Ser vi han spelar som många Broodmothers gör utan boots till en början. Brukar vara ganska oproblematiskt. Han har inte blivit så hatad heller, utan man har nöjt sig med att haft Lora här nere. Oj, där missar jag faktiskt en kill igen. Bra jobbat Kim Larsson. Det är Vengeance som dör och det är Acke och Nico som dödar honom. Och samtidigt då så missar en kill på Disruptorn. Bra jobbat Kim Larsson. Det är en blink i alla fall på Loda. Och man får sin första duell victory bonus damage där också. Plus 10 stycken. Ja, nu ligger de inte så bra till här i Team SFZ, utan de behöver hitta på någonting för att åtminstone skapa utrymme till Quista. Visst, han har inte alls hamnat totalt efter, för han hänger med bra i farmen. Han är faktiskt den enda som gör det. Men han ensam kommer vara väldigt problematisk, speciellt när Loda finns med i det här gamet och har den här AOE-damagen. Så är det definitivt. Ja, så ska Loda gå förbi. Nu har vi i alla fall fått upp en Midas på spindeln, så han har definitivt gjort sitt bästa för detta. Innan 13 minuter tycker jag är helt okej faktiskt. Med tanke på att man går offline och allt det där. Det ser ut som att stormen ska gå en Bloodstone direkt här. Jag tittar på lineupen och konstaterar att
Ja, men det tycker jag är helt okej faktiskt. Ganska underskattat bild att gå Bloodstone först också. Då kan man spela Storm mycket, mycket mer uppkäftigt istället och hoppa långt in och nyttja att man har lite extra mana. Många tror att Orchidsen är ett must-item på Storm, men jag skulle säga att det inte är det. Även om man till exempel när man tittar på PL:en skulle kunna tycka att Orchidsen är jävligt skön att ha, så tycker jag att Bloodstone är okej här. Jag kan dock säga att jag hade hellre gått Orchids i det här gamet, men Ammeten syns också, så att jag vet inte. Nu är Quista här nere. Han har fått ihop till sin purge också. Dock absolut ingenting annat, vilket är lite lustigt. Nico har tepat in. Jag tror jag måste flytta upp på sig lite grann här. Fyra stycken ifrån Team SFZ hittar Loda, och det här kommer han inte att stå pall för. Och det är en kill till Quista som får plocka last-hitten. Nico är ute och bränner lite på småspindlarna här. Men det var en bra kill från SFZ som faktiskt gör någonting utav det här. Delayen på streamen är 0 sekunder, men jag tittar från Dota TV så att spelet är 2 minuters delayat ändå. Så att streamen behöver inte vara delayad då. Det är spelet som ska vara 2 minuters delayat. Ja, etablerar en push gör SFZ här. Nu ska se om Alliance kommer svara på detta. Pikat har en DD redo att hoppa in. Magica, ja, han flyger genom natten här med sin natt... gubbe, eller på sig Nightstalker. De hämtar Shadowway till att börja med, men satan vad skada det gör åt båda håll här. Match har dock inte fallit, han blir jättelåg, men det gills liksom inte i det här. Man har fått av på Quista också. Loda kommer förlora mycket mana på det här, och Quista kommer nog inte bli duellad. Jo då, han blev duellad, men jag menar han inte kommer få vinsten, men man fick till och med det, och det är bara Vertraden som dör. Så att här lämnas ingenting att önska. Väldigt, väldigt fint spelat utav Alliance, som utan problem har kontroll över den här matchen just nu. Passa på att ställa frågor också. Jag är ju själv till den här matchen, och det är klart att det blir lite mindre röj och kanske med själv, men det kan också vara trevligt att det är lite lugnare någon gång ibland också. Så att det behöver... Jag kommer inte leta efter någon co-caster nu, eftersom jag inte har hittat någon. Ni förstår vad jag menar. Not so fast. Och Loda går med Maelstrom-routen, så han kommer ju ha jättemycket sätt att plocka ner de här illusionsna på. Och det är det här jag menar, att har man hela tiden, ligger man hela tiden steget före med illusionsna, så behöver man inte ha den här ångesten för det. Och sen Bycat som spelar Storm Spirit, det här är en sån här hjälte som, ja du vet, alltså han, det är klart att illusions är jobbigt, men han kan hoppa runt och inte bry sig om dem också. Fastnar han däremot till exempel i ultimaten ifrån Disruptor och får en massa illusions på, så kommer han dö innan han hinner säga flaska. Så att det är en viss balansgång. Nick var uppe här i toppen, men han kommer att bli intepiad på. Och Shadow V, han har ju naturligtvis möjligheten att hitta honom, speciellt när Sursulten går av. Och det blir både deny och kill på Harfinnen, som kanske blir lite besviken på det där, men sånt är livet. Quist har gått treads faktiskt på sin Phantom Lancer. Ja, det låter väl okej. Börja på att trycka ut ganska mycket illusion, så vi ser att han har spelat en hel del i stats här. Ja, jag har ingen värdering. Knärt level 8, Magica level 10, och Susans position här är ju definitivt intressant om inte annat. Varför står han där? Tristessen tar ju över. Loda har fått ihop till sin Maelstrom nu, om man vill plocka upp den också. Ska se vad som händer. Och Pikat har fått ihop till sin Bloodstone, så nu
har de många sätt att tjäna på att ta kills. Både Loda då förstås, duellen är ju jättegynnsam för honom, men också Bloodstonen som kommer fyllas på för Pikat. Där har Nico hittat någon med en bit tillbaka skickar, och det kanske han ska vara jävligt glad för också. De här illusionsna, de gör mycket skada på han. Natten har kommit från Magicka, men det skapar tillräckligt med oro för att de hoppar ut härifrån bottenlinen. Där står Ramses och försöker fylla på sitt liv, och jag ska bara byta några ord. Dire's middle tower is under attack. Radiant's bottom tower has fallen. Dire's middle tower is under attack. Vem ursäkt för den lilla? Försvann en liten stund där. De hittar i alla fall inte Ramses i botlejden. Han rörde sig därifrån i rättan tid. Var nog väldigt glad för. Ser ut som att han går mot en Orchids. Det kan ju vara väldigt smart faktiskt för Pikat, så att han kan hoppa in på Pikat. Men vet jag sjuttsingen om han kan plocka honom själv ens med en Orchid, som jag ska vara helt ärlig. Anledningen till att jag var tyst var helt enkelt för att jag hade lite besök. Dire's bottom tower is under attack. Tempot är lågt. Jag tycker att Alliance ska göra någonting, ja. Men än så länge händer det inte speciellt mycket. Det kan vara det att man vill ha natten. Där kom natten. Nu ska det väl hända någonting. Dire's middle tower is under attack. Mittornet kanske. Stage 21 kommer att hittas bikat här, men blinka nordet så att säga. Det var en väldigt kort blink också. Man får tornet i mitten i alla fall. Och där slår Nightstalken på sin natt. Det kan vara kul att se att det som händer framförallt är att man får väldigt, väldigt lite vision runt allting. Och är man lite mörkrädd så ger det här ångest. Definitivt. Mot topptornet, på väg mot topptornet, men SFZ, de håller sig bort här istället, stanna kvar. Jag tycker att tempot i det här gamet passar utmärkt till att solocasta, för att det är inte så att det slår några jättegnistor, utan det är ganska pensionerat. Pensionerat eller passionerat, det vet jag inte. Haste i alla fall på Loda. Loda kommer dra av sin overnots, och då går det så där med spindlarna. Hej då! En fråga från Daidam Swede, bra namn by the way, är att absolut, Alliance har definitivt presterat bättre till på senare, och de intervjuer och diskussioner jag haft med dem så verkar som att de tycker sig själva också och är ganska nöjda med sitt spel. Även bekräftat att även när det har gått lite tungt och sådär i Acid så har de kommit tillbaka, så de har haft jäkligt kul när de har spelat, så att många goda tecken. Det här däremot kan vara ett lite sämre tecken. Satan vad fort den här Roshan faller. Och även om det finns ett svar från Ryan, så är det svaret alldeles för sent. Kommer man att ta fighten ändå? Det ska vi få se nu. In på Zeus, hoppar Pikat. Pikat roterar runt också, precis det här som jag pratade om. Det kommer en overwhelming odds också från Lora. Lora hoppar rätt in på Zeus, och det kommer bli en duellkill. Bra position från Acke som får ut mycket skada med sin ward. Men Lora! Lora tar jättemycket skada från de här illusionsna. Quista kommer dock att gå ner han också. Ramses hackar lite på Magicka, men Quista får de han en gång till nu, så kommer det även detta att vara värt det. Jajamensan! Fyra döda plus en Aegis, och jag tryckte på den där knappen, var inte riktigt meningen. Snyggt spelat av Team Alliance, 18-6. Och nu är det väl dags att börja på och spika i den här kistan, så att det kan någon gång bli den sista spiken. Holy, det är 8300 om Dagon är ett bra sätt att göra comebacks, men jag tycker faktiskt inte att det är det. Alltså det kan vara ett okej sätt att ditcha ut damage när man inte har plats i gamesen, men som en generell regel, nej.
Att plocka en dagon här på Broodmother till exempel skulle jag påstå att det är helt bortkastat. Dagon ska plockas upp när det är jämnt och man behöver en extra burst, eller när man leder och behöver liksom snabba på kills. Min åsikt. Anara, du har fått kaffe idag. Jag har fått massor med kaffe idag, Anara. Jag har fått vatten också. By the way, jag ska lägga lite. Alltså, Pike att spela faktiskt The American Way här på Stormen och går först på Bloodstone och sen på Orchid. Så att ni minns när jag pratade lite om att Orchidsen visst skulle kunna vara bra här, och då tänkte jag på några av hjältarna. Det håller Pike med om, men han tycker att tankingen är bäst att ha först. Så att vi får se båda två här. Jag ska se. Jag kanske inte riktigt följa med alla som skriver i chatten här, men det är jättekul att ni är lite nya folk här också. Och jättekul att ni frågar. Tryck jättegärna på follow. Vill ni supporta kanalen med ett ytterligare snäpp, kan ni trycka på subscribe-knappen också för några kronor. Där hoppar Vikat in på stage 1 och jag. Alltså... Blöt fläck på täcket, frågetecken, ja. 14 Bloodstone Chargers. Pikat har 7-0 i stats. Han blir faktiskt bara bättre och bättre, den här killen. Känns väldigt stabil, både privat och i spelet. Jag tror att det här skulle kunna vara en sån spelare som skulle kunna göra skillnaden ända upp på TI-nivå i år, måste jag säga. Regeneration. Gud vad den jävla spinnen var jag låter gilla. Pikat hitta tag på Quista här, och det har även Nico gjort. Pikat hoppar runt och det kommer att bli en kill på Quista. Inget snack om saken. Pikat har 15 charges. Han har sin Orchids. Det är officiellt nu inte lätt att vara i Team SFZ. Och Ryan ser stabila ut. De gör inga konstigheter. Och visst har den här Broodmothern fått farma rätt så rejält, men impacten på gamet har ju varit extremt låg. Där får man dock en kill på Batrain i topplanen, så att det blir lite tröst. Men ja, känns väldigt stabilt från Alliance. Dave, vad tycker du om Mr. Ling? Mr. Ling, det måste vara den spelaren som spelade Windrunner under e-sport SM. Verkar vara en spelare som har potential. Alltså det som är grejen är så här att Sverige har massor med spelare som har potential, men det verkar saknas någon som kan styra upp riktiga lag dock, om man bortser från de 3, 4, 5, 6 som vi redan har etablerade. Våga göra lag, våga delta, för vi skulle kunna ha mycket fler lag. Vi skulle kunna vara som ryssarna och, eller om vi CS-arna, och ha liksom 10-20 lag på den nivån, som i alla fall 4FC är i. Nej, jag sover absolut inte. Jag däremot tar det lite lugnt mellan fighten här och försöker snacka lite mer, och jag hoppas att ni har det lite mysigt ändå. Fettmaboll blev just follower också, och ja, hur mysigt som helst med lite fettmaboll. Blinken på Zeus finns, och Zeus går också Bloodstone. Mycket flavor of the month items. Alltså Bloodstone på Zeus som första item i det här gamet känns otroligt okunnigt att plocka på, måste jag säga. Kakelugn. Det finns gott om pubspelare, men det finns inte så bra spelare som vet, eller som orkar och vet och som klarar av att spela i riktiga lag däremot. Att det skulle saknas supports, det har jag svårt att säga.
Jag ser inte att det saknas någon sorts spelare. Det saknas dock ledarfigurer. Och nu ska vi se inhoppningen på Ramses här. Ramses har blivit synlig också. Duellen kommer att gillas. Alltså att när man duellar och tar någon med Flaming Lass, och då tycker jag att man kan säga att man har bestämt sig. Samtidigt topplane då, så får man ett torn här. Det är Zeus faktiskt som plockar det framför ögonen på Kvista. Och ja, Phantom Lansen har du i alla fall börja på att komma in mer och mer i det här gamet. Men nu kan det vara så att Alliance tar ett beslutet att det är dags att göra slut på detta. VKB är uppe också på Loda. Man ska ha ingen VKB, men har en scepter. Pajka tar sin Orkids Acke alldeles strax sin scepter också. In hoppar Zeus, men Loda ska väl inte behöva vara så speciellt orolig. Där kommer faktiskt Ultimate också. VKB går igång. Nu måste jag zooma ut, för jag såg faktiskt inte. Men Pajka hoppar in, och det skulle kunna kosta om livet. Skulle kunna, sa jag, men det gjorde det inte. Han blir upp tillbaka, kvar och hoppar ut en andra gång. Wow! Nära ögat match. De lejer sig. Hur går det för Acker då? Vet inte fan vad han hämtar på den kycklingen faktiskt. Din dumme svede. Oh, look at it go. Oj, för jag har fått en Snapchat som var en film. Det funkar inte när jag sitter och kastar. Tycker ni om Snapchat, by the way? Och är ni söta, så kan ni alltid skicka på Snapchatten Drage. Ni behöver inte lägga till mig för att skicka. Jag har tar emot mot allt från alla. Och sen vill jag också påminna er om att på fredag klockan 19 kommer vi att hålla till i Götlaborg på Järntorget. Och jag ska tala om för er nu vad det där hette också, så att jag inte säger fel. Bishop's Arms på Järntorget, där kommer vi att vara och hänga. Det blir en tittarträff. Har vi haft många lyckade förut, men aldrig så långt ner som nästan i Danmark. Så att, är ni därifrån, känner ni er taggade, är ni modiga nog att ta er dit, så gör detta. Det kommer bli hur kul som helst. Är det för subs only? Nej. Men om ni kommer dit och dricker öl och inte tycker att det är värt att bli subs, så ska ni inte bli det heller. Killadude, jag uppskattar inte riktigt din ton. Jag brukar titta på Snapchat. Det kommer jag fortsätta. Ja, BKB på Loda, jag tycker att de har lite lågt tempo dock på de här pusharna. Varför står tornet kvar där? Nu är det Roshan igen. Ska man ge en till Roshan till sätta SFZ? Jag vet inte riktigt, men det verkar ta mig fan inte bättre. Jag går fort, Ramses gör mycket skadiga Kvista också. Man kommer få den här Roshan. Alliance får ett topptorn, men jag gillar inte de här tradesen riktigt. Immortality mot topptorn som de hade kunnat ta ändå. Ja, det är ingen ko på isen. Men jag är inte helt jätteförtjust. Man har inte fått några raxen heller, kom ihåg det. Har inte fått några raxen, så att så säker är man faktiskt inte ännu. Pajkat, jag trodde han var på väg till något, men det var han inte. Stormen är level 18. Vad är det för någonting som han har plockat upp? Han har plockat upp en BKB också nu, så att nu kan han verkligen hoppa runt och bete sig lite grann precis hur som helst faktiskt. Där kommer inhoppningen också på Ramses, som inte har fått av sin BKB. Han får av det i sista sekunden, så det blir bara en minskning av cooldownen. Ingen som helst funktion. Dumt där att peppra för mycket på BKB. Man måste sluta trycka på det när man upptäcker att HP:t har gått så långt ner så att man inte kan överleva. Visst, spindeln är ju en väldigt bra hjälte att överleva med lite HP också, men inte mot en storm, för du får inte life leech eller någonting på han, kommer ihåg det. Stormen kommer att hoppa iväg. Lord har plockat upp sin Mjolnir. Den ligger dock inte på kycklingen, så han kommer inte få ut den riktigt ännu. Men där faller också ett till torn. Kanske är det jag som är stressad för Alliance, men det här verkar vara hur lugnt som helst. Aghanim Scepter också uppe på Witch Doctor. Witch Doctor? Witch Doctor. Haha. Och det kommer göra mycket skada. Jättemycket skada.
Pajkat fortsätter att farma på här. Illopan, man måste inte anmäla sig till subträffen, men det skulle vara väldigt kul om det är så att man kommer, att man skriver i, på forumet så finns det en tråd om den här subträffen eller tittarträffen eller vad vi ska kalla den för. Det är jättekul om man skriver någonting där, bara liksom en liten anteckning, och det är inte bindande eller någonting, gör hur fan ni vill liksom, förstår ni? Jag vill inte känna någonting sånt. Shadowblade sägs det. Att man vill ha på Witch Doctor här. Väldigt dåligt dock mot Zeus, som till och med kan lägga en ministum på han utan att se han. Så att I don't know. Nej, ska farma i lane upp. Bara 3 och 7 nu, undrar om han kommer gå en BKB också. Oj, Pajkat hoppar rätt in på en kart här. Jag vet inte om de kan stoppa honom. Han drar av sin BKB också. Får han killen? Ja, det får han. Men jävlar vad det kostar honom HP. Å andra sidan så har han 18 charges på sin Bloodstone. Han har en jättetrevlig healarkompis. Och han har en bottle. Så att han har ju för fan fullt HP igen. Väldigt nice. Väldigt, väldigt nice. Där kommer också en paus ifrån SFZ. Jag vill ha en liten sekund här. Vi är nästan 1200 tittare här faktiskt. Jag ska säga att klockan 8 kommer vi att gå över till NIP mot EG, oavsett om den här matchen skulle fortgå faktiskt. Av den enkla anledningen att Örebro Esport kommer att sända från den här kanalen, och de har lovat sina tittare EG mot NIP. Så att ni vet om det. Jag sa klockan 8. Eller, ja, precis, klockan 8. Så att nu tror jag inte att den här matchen kommer pågå så länge, men så att ni vet om att det är det som är planen. Man har hittat Quista här. Han har en Aegis, men det kommer ändå gilla som en duellvinst. En intressant liten detalj som man kan lära sig utav Loda, som plockar upp den här duellvinsten också. Ska vi se, kan de ta den en gång till i andra den här fighten? Har Pajkat fastnat i den berömda vinkelvolten? Han måste göra ett suicide för att klara sig ur det där utan att ge bort för mycket expo. Titta på Aegis damage! LOL! Ja, det är det enda jag kan säga, lol. Herre min skapare, det fanns ingenting för dem att göra. Och nu är Pajkat tillbaka också. Och notera att han har inte köpt ut sig. Han har bara haft en Bloodstone och en kart. Och Shadow, de kommer att plocka ett GG här. Och ja, det ser väldigt bra ut. Nice. Väldigt, väldigt bra. Det betyder att en match till här så kommer Alliance att kunna... Ja, vad ska jag säga? Kommer att kunna, vad heter det nu, säga att de är vidare i den här turneringen. Jag är nästan helt säker på det. Kommer från 0-2 SFZ. Ja, det kommer de ju, eftersom det skulle kunna vara SFZ som tar sig vidare. Men inbördesmöte går ju före där då. Så att Ja, bra start på